Konstfack är klar med sin utredning nu och då undrar jag, är det mer okej att klottra ner en tunnelbanevagn än att spela psykotisk? Alltså, går man på Konstfack så behöver man inte spela psykotisk. Varför är det mer okej att klottra ner en tunnelbanevagn än att spela psykotisk? Okej, jag har kille. Så det kan inte, Jo, det är möjligt att du har det, ja. Men jag ställer ju ändå fråga. Varför är det okej, mer okej att klottra ner en tunnelbanevagn? Nej! Det är mitt tycker eget du, hår. Tycker du, alltså jag har sagt det flera gånger. Ja, men Josefin, jag ställer ju inte privat frågor här nu. Josefin! Nu går det lite under bältet, kan jag känna. Skulle du kunna tänka dig att klottra ner en tunnelbanevagn? Kvart över tre, okej. Okay. Men du, varför är det inte konst att spela psykotisk? Va? Vi gör så här istället. Ja! Vet inte om jag kan svara på den. Det här är väldigt märkligt, känner jag. Ja. Anders. Okej. Okay. Men du, alltså, finns det någon typ av konst som du går igång på? Nej, Anders, fråga så här. Har du någon bil? Fråga mig det. Nej, men det vill inte jag fråga dig. Jag vill att du frågar mig det. Har du någon bil? Ja, har du någon bil? Ja. Nej, vi får inte den här ut. Vi tar lust. Fråga mig. Nej, men jag okej. Okay. Vilken färg är din bil? Nej, jag ska inte fråga. Vilken färg är din bil? Okej, vilken färg är din bil då? Det säger jag inte. Vilken typ av... Inte prata skånska. Jag kan inte prata något annat. Det var som jag hette. Förlåt mig, va? Finns det någon typ av konst du inte går igång på? Jag kan känna så här. Jag bara sitter på Konstfack. Det är 2004. Jag malar en tavla och den blir dyr, va? Och sen känner jag... Jag säger konst. Ni säger... Fuck! Jag säger konst. Ni säger fuck! Jag säger konst. Ni säger fuck! Jag säger konst. Fuck! Ni är så jävla dåliga, alltså. Josefin Barnebusch!